Båtmässan idag, Kenneth Tornef heter jag, och vi har gått runt här bland 426 båtar. Men inte alla båtar är tillgängliga för alla. Har man till exempel rullstol så kan man få båten anpassad. Men jag står här med Marcus ifrån HP Hanterbara Båtar. Ni har ett annat tänk, ni anpassar inte båten. Nej, precis. Vi bygger båtar från grunden som ska funka för alla. Så vi upptäckte att funkar det för någon som sitter i rullstol, funkar det väldigt bra för alla andra. Vad är skillnaden då mellan att anpassa en båt för rullstolsbundna och att bygga den från grunden? Vad är fördelarna? Nej, men det blir ju genomtänkt. Man tänker till, man har ju inga begränsningar i sin layout. Det är ingenting som man ska in och forma om eller anpassa, utan man kör från grunden bara helt enkelt. Och det jag ser här är på båten Fred 25, det är liksom en väldigt bra öppning i fören som är, du bara går in till och rullar ombord egentligen, eller? Ja, funkar ju för flytbryggor, så en standardflytbrygga så ligger du flush med hela det här plana däcket och kan lätt komma ombord. Vad kostar Fred? I grundutförande öppen variant 895 000 med en 175 hästars Suzuki och ramp och bogpropeller och hydraulisk styrning och sådär. Och sen ser jag att ni har en annan sak här som inte verkar ingå i standardutrustning. Jag ser här bak som en slags kran med en stol i. Vad är det för någonting? Ja, det är ett extra utrustning som ger en extra dimension för just funktionsnedsatta. Det är en badlift som man kan göra en förflyttning och bada med den. Eller så tar man sig upp på en 2 meter hög kaj när inte rampen i fören fungerar då, som funkar för flytbryggor. Tack så mycket Marcus ifrån Hanterbara Båtar. Lyssna på oss igen lite senare i eftermiddag. Då återkommer vi med det senaste inom tågvirke.